Filip Hjulström assisterad av Björn Sjöström och Johanneslav Volkov. Thank you.
要的就是要的多快，因为明天就要还要用的，得跟他拍一下，快点啊！我手机也不一定有那么大内存，得和我的一起啊，你的和我的一起啊。Jeffa Trångberg, Gunnettet, genom Victor Möller assisterar på Jesper Berg. Thank you.
Sedande målvakt Alexander Örner utvisas 2 minuter för knockout. Sits av nummer 14, Björn. Assisterad av Keira Pereira och Adam Olsson. Thank you.
Thank you.
återstår en minut av första perioden. Stop it!